to see you again. On the same road we used to hide and escape. With dance, we used to dance through the fire. Never thinking of anything else. I feel you, I need you. I feel you, you finally see me again. I need you, I feel you. I need you, you finally see me again. Jag började spela tennis när jag var 2 år och det var väldigt naturligt för mig eftersom båda mina föräldrar har jobbat på tennisen sedan min uppväxt. När jag var 5 så ville pappa att jag skulle börja på en sport. Jag testade på massor av olika sporter. Jag fastnade för tennis och har spelat sedan dess. Idag jobbar jag som tennistränare på klubben. Jag jobbar även med sig i receptionen, men främst så jobbar jag med juniorverksamheten. Tack vare tennisen har jag fått möjligheten att studera utomlands och därför spelar jag roll på University of West Florida och representerar deras tennislag. Vad gör du imorgon? Ska vi spela? Ja, det tycker jag.